Hallå, hallå där ute, whiskyälskare och vattudåsälskare. Yes. För rätt nyligen var det nog många i Sverige som varit rätt chockerade att det bara dök upp en ny svensk whisky som... Ja, ett testeri. Typ som ingen egentligen kände till sig jättemär. Absolut. Vi hade ju lite kontakt med dem under resans gång. Ja. Men jag förstår att många blev nyfikna och blev överraskade, som du säger. Ja, det är jag också. Vattudal Rye Whiskey. Och Vattudal Destilleri heter de väl, va? Ja. Strömsund, ja. Sen gick det namnet till Rislunds Destilleri för typ 2 år sedan. Det var ju så det började, Rislund. Ja. Och det är ju Stefan, han heter ju Rislund. Ja, att, ja. Men sen blev det då Vattudal. Mm. Och de valde att släppa en Rye Whiskey. Det är häftigt. Tycker jag. Ascool. Och det är en riktig rye. Ja. Det är en mash bill på 70% råg och 30% mältat korn. Ja. Och lagrad på ny amerikansk vitek. Precis som det ska vara. Yes. Så det är alldeles att vara en riktig rye whiskey. Mm. Och ser man här så stavningen med ett E där, whiskey. Så det är, det är amerikansk stil. Ja. Och det är häftigt. Vi har ju Ven som kommer med rye. Yes. Venus. Mm. Och nu har vi Vattudalen som kommer med en. Alltså, så det, jag gillar det här. Ja. Det kommer en amerikansk stil också av whiskyn i Sverige. Ja. Och tillverkas i Sverige. Och det är extra kul att de gör just rye. Mm. Jag tänker på... för att jag gillar rye. Jo, men det är absolut. Lite mer kryddigt och inte så här ilsött som råg. Eller nej. Som majsviske, bourbon. Nej, det är en viss skillnad, absolut. Mm. Så att, nej, jag håller med. Det är jättehäftigt alltså. Ska vi ta och prova den här då? Ja, det här ska, ja, absolut. Mer än gärna. Nej, jag ser man ju väldigt fram emot. Ja. Tack. Den har släppts på bolaget, va? Den har släppts och är redan slut. Ja. Var 639 kronor sånt där. Ja, någonstans där omkring, ja. Men det var inte, jag vet inte, var det 400 flaskor eller sånt där? Jag kommer inte ihåg exakt, men det var inte många. Pepprigt kryddigt. Men otroligt inbjudande. Inga ungtoner. Nej, det är det verkligen inte mycket av det inte. Men det finns en nyans kanske av unghet, men alltså det här är bra. Jag tänker på nyhyvlat planka, ja. Ja, det är mycket träinfluenser det. Den har ju tagit av trät, alltså. Ja. Men det är klart, ny vitek. Ja. Amerikansk vitek. Ja. Det är ju som att ta ny svensk ek också. Det går jättefort, alltså. Det blir ju otrolig integration med trät på ett snabbt sätt. Det är väldigt kryddigt och ekigt. Ja, det är väl lite viol. Det finns violtoner, men det är även en metallisk ton finns det lite bakom. Och en viss örtighet. Jag trodde det skulle vara mer örtig och kryddig än vad den är. Mm. Utan den är ganska ren i sina toner på något sätt. Det är som du säger, det är väldigt mycket ek i den. Ja. Ektoner. Alltså, den är 46. Ja. Det är riktigt gott. Alltså, det är jättegott. Det är lättdrucket, ska jag vilja säga. Lättdrucket är det. Och det är inte någon käftsmäll. Ja, inte kryddmässigt, nej. Inte krydd. Och det är det man förväntar sig lite. Rye, att den ska vara lite mycket. Men den är behaglig på något sätt. I sin ton. Det är lite mer blommor i den här än vad jag förväntar mig i en rye. Ja, för de går ju mer kryddighet som jag tycker. I alla fall för mig. Örtighet. Men den här är mer blommor. Mer floral, som man säger på engelska. Så jag håller med. Det är lite mer blommig. Den är mer somrig. Absolut. Det här passar väldigt bra nu. Ja, bra. Somrigt. Ja, somrig doft är det.
Lite så här soldränkta. Men det är inte mycket ungdomar, va? Nej, det är det inte. Det känns äldre än vad den är. Ja, i doften. I smaken så blir, kanske den blir lite... Kanske man kan... Den dör snabbt. Ja, så att den har ju inte den här åldern på fat och... Och det, pratar vi ålder pratar vi fat. Fatlagring, det är det som är ålder. Ja, jo. Och, men en rye... Eller en bourbon eller en American whiskey är ju sällan gammal. Liksom, utan nej, eftersom de... undantagsfall. Bara. Ja, undantagsfall. Och det är ju det här för att det är en ny vetek. Ja. Så det går ju... Alltså, vad är det? 2 år som minimikravet tror jag för en... Ja, för en bourbon. Men i Sverige tror jag, och i Europa blir det nog 3. Ja, det kan vara 3. Jo, jag tror... I alla fall Ryan i Europa. Nej, men jag tror whisky överlag är 3 år i hela Europa. Ja, kanske det är så. Jo, jag tror det. Du kommer inte undan. Nej. Jag tror att det är EU-lagar. Den är otroligt snäll. Mm. Men kryddigheten lever kvar ganska länge ändå. Jag känner det nu, andra sippen, så finns det en kryddighet där. Mm. Som ligger ganska långt bak i munnen, i gommen liksom. Mm. Längst bak på tungan. Men jag är ju väldigt impad, måste jag säga. Ja, jag går. Herregud. Här dyker upp Vattudalen, bara pam, pop, här är vi. Ja. Och sen har vi en ytterligare ett svenskt destilleri som heter Utfiske. Ja, det är skithäftigt. Hur coolt heter det? Det är ju ascoolt. Ja, jag kan ju bara säga att jag tycker att folk ska hålla koll på Vattudalen. Det måste vi göra. Det här får... Försök att få tag på samples på det här. Herregud, en ny svensk rye liksom. Ja. Det är ju ashäftigt. Ja, det är superhäftigt. Finns det 2 svenska ryes? Ja, bara sådär. Ja. Från ingenstans på något sätt. Ja. Nej, det är jättekul. Jag tycker att den doftar helt fantastiskt, ska jag börja med att säga. Mm. Den är liksom... Jag upplever den inte som en rye doften heller. Jag tycker att den är mer god single malt hållet lite grann. För den är väldigt snäll. Ja, den är inte så här tokpepprig som en rye brukar inte vara. Nej. Men den är väldigt god. Ja, jag har varit superimpad. Ja. Mig också. Vi kanske måste åka och hälsa på dem. Absolut. Det ska vi göra. Strömsund nästa. En bra bit Strömsund. Det är det. Mm. Ja, har du något mer du vill tillägga om Vattudalen? Håll ögonen på dem så jobbar. Och det ska vi göra. Och det här ska bli superkul att följa. Mm. Börja med ett sånt här första släpp. Oj, då kan det bli bra. Det ska jag säga. Jag tror det är bra, att, Stefan. Ja, superbra. Det stod, jag läste någonting om att de har lagt undan fat och det här som de lagar längre också. Oh, vad roligt. Mm. Spännande. Superkul. Ja. Nytt svensk destilleri, ny svensk rye. Ja. Nice. Ja, supercoolt. Till nästa gång. Thank you.